Hej hej och välkomna till Astro Colony. Där vi har extrema elproblem har vi märkt. Mm, men nu håller vi på att öppna upp det för vi ska göra solpaneler. Solpaneler? Ja, med sular. Jag ska visa här. Nu har vi satt ut en tillfällig generator där. Men våran... Yes. Nej, inte den. Den här. Våran el är på 18% efficiency. Mm. Vi har en network load på 530%. Vi hade över 1000 nyss. Damn! Och det är därför allting går så extremt långsamt. Så vi ska försöka göra solpaneler nu. Av guldkablar. Så vi fick sätta ut en maskin som kan göra guldkablar av guldplattor. Lite tillfälligt sådär. Ja, jag tappar bort vilken. Där var den som gjorde det. Nu har vi 10 stycken guldkablar. Det är därför den här vattengrejen inte hinner med. Det var därför vi var tvungna att sätta dit en till. För att det inte hängde med. Så nu planerar vi att sätta dit 4 stycken solpaneler här på däcket här. Och bara koppla in kablarna till den. Mm, och hoppas på att den är skitbra. Ja, det är gratis el om inte annat. Ja, det är ju det som är så trevligt. Fett är det. Har du den redo? Jag kan ta ut kablar härifrån och nu kan jag bygga. För här har vi ju kabel redan. Då ska jag trycka ut så långt som det går egentligen på... Eller har du någon plan hur du vill ha det ögonmässigt? Nej, det, men så att vi får plats med så många som möjligt. Åh gud, vad små! Jättesmå! Ja, de här kan väl inte ge så mycket. Ja, säg inte där du. Oj. Kopplar vi in... Ja, du tryckte ut där. Så. Vad fint det blev! Knut! Production N står det. Men nu står efficiency 21. Så det är en efficiency per sån här då. Vi gick från 530% network load till 460. För att få 100% på efficiency så måste vi ha 100 stycken paneler. Om de ska bara köra dem själva. Ja, bara dem. Ja. Det beror ju på hur många maskiner vi har. Just nu har vi 106 maskiner. Tydligen. Ja, men du kan... Vad fan? De var... Jag trodde de här skulle vara så här typ skitstora och bara vräka in ström. Vet du vad? Vi tar bort de här harpoon connectors, va? Ja, precis. Vi tar bort det som vi inte använder. Ja. För... Är det bättre efficiency nu, eller? Det ska det bli. 23. Ja, det gjorde lite. Är det något mer vi inte använder? Nej, nu använder vi allt. Som drar ström. Recyclen använder vi inte. För Nej. Den vet vi inte hur den funkar än. Då tar jag bort den. Ja. Gjorde du 2 drönare förresten? Den håller på att göra drönare nu. Fan, här är ju planeten. Jag måste svänga. Men jag vet inte ifall den har gjort. Eller har de kommit dit själva då? För jag klickade på att den ska tillverka såna. Ja. Och nu... den ligger inte i den Robot Assemblers inventory i alla fall. Nej, det var det jag såg. Ja, så där, den är bredvid! Där är den! Nej, men det är! Astronauts. Får man plocka med den här då, eller? Hur? Modify. Astronaut. What? Vadå? Kan vi inte sitta någon i den där? Det är ju en drönare. Nej, det tror jag inte. Det ska inte sitta någon där. Men vi måste ju få iväg den till... Jag trodde man skulle ha den i inventory och lägga in den. Ja, det trodde jag också. Jag var helt säker på att det var så det funkar. Remove selected rotate. Jag kan rotera den. Ja, men det är ju alltid något. För modify så står det bara astronaut i den. Ja. Räknas den som en astronaut kanske? Thruster. Ja, det gör den. Den räknas som en astronaut. Den ligger i astronautmenyn under miner. Så miner är inte en gubbe, miner är drönaren. Vad nära vi är planeten nu förresten. Ja, vi är skitnära. Jag flyger bort dit och tittar om det har hänt någonting i rummet som vi byggde. Den har ju ingen el. Nej. Miner 0. Den där. Miner 2. Ja, den där måste ju ha. Det är den här som ska ha drönarna för att kunna jobba. Exakt. Och hur fan får vi drönaren hit? Ja, det vet jag inte. Fanns det någon output på maskinen vi gjorde? För då kanske jag ska åka på ett rullband in i den där.
Jag tror att den ska liksom connectas, som astronauterna gör till science-stället, så ska den connectas dit. Ah. Så kanske om vi kommer tillräckligt nära, vi kanske måste docka med ön. Det hade varit lite kul att prova. Två miners har vi nu faktiskt, ja. Docka med ön, ja. Då ska vi göra två stycken sådana där docking station. Ja, docking station har vi ju här borta. Men det kommer ju säkert ta en kvart att komma dit. Bokstavligt talat. Tror du det? Långsamt. Men om vi bygger en ny docking station här. Ja, det får vi göra. Och sen bara kör vi rakt fram istället för att behöva åka runt på sidan. Precis. Då ska vi bara hitta docking station. Där var den, ja. Ja, men då bygga en docking station då. Ja. Ja, just det. Motorerna går ju också på 14% efficiency här. Ja, det gör de, ja. Så att det kanske hade gått skitsnabbt om vi faktiskt hade ström. Ja. Det tänkte jag inte. Det enda som vi kan göra, det är att bygga mer reaktorer så länge i alla fall. För att få mer snabbare ström, liksom. Jag... Shall we? Jag skickar in fler plattor här för att göra fler kablar. Ja. För att göra fler solar panel. Ska jag bygga reaktorer då? Alltså, har vi kol bara så? Jag har inte kol på läget. Oh! 133 den och sen 64 i warehouse. Nu är vi jävligt nära planeten. Oj, jävlar, nu måste vi stanna. Oj, oj, oj. Ja, nu, ja precis. Nu får vi chilla lite här. Oh, två solpaneler till. Vi skulle behöva åka ner. Ja, det fixar vi. Ska vi bygga en dock först? Ja, that's it. Jag tar en motor här och så åker ner så att det inte blir för snabbt eller något. Där. Och det var perfekt ställe här. Dock, så nu. Jaha, man bygger på båda i C. Det får du sköta motorn. Ja, säg till när jag ska stanna för jag ser det fan stanna! Inte. Stanna! Stopp. Och sen till vänster. Ja. Så jag tror inte man måste vara så jävla pixelnoga. Nej, det hoppas jag verkligen inte. Det är lite coolt. Det här är lite häftigt, ja. Får du vråla? I'm vråling. Nu! Och så, där, ja. Och så framåt. Ja. Ser ju bra ut. Alltså det är inte perfekt då, men det borde, om man är ganska nära så borde det gå. Fanns det någon docking-knapp eller? Ja. Säg till när jag ska stanna. Snart. Almost there. Du kan stanna nu. Okej, så vi trycker dock här. Kolla! Nu sitter nu fast. Åker de! De åker! Ja! Fy fan vad bra! Nej, vad coolt det här spelet är! Nu måste vi ha ström där borta. Fan, jag vill sätta en solpanel där. Det här är lätt ett av de bästa spel som jag har kört på väldigt länge. Det här är så jävla... Kolla vilken jävla planet, eller den här basen vi har gjort. Så jävla. Den är så jäkla fullsmetad. Ja. Men det här innebär ju också att vi kan anställa miners, människor som går och minar också. Jag tror att det är de här som är miners. Jag tror inte det finns människor som minar. Jo då, det gick att utbilda dem. Alltså gjorde det? Aha. Nu åker de där dit och nu ska den här ha el. High fix. Nu har den el och sen ska den ha en output till någon container där, ja. Räcker den här månen tro? 25% efficiency. Där har vi en container och sen en... Lite sån där in. Så! 25% efficiency, ja precis. Har du satt alla tre där? Ja, jag slösar lite när jag sätter dem här, men... Och sen har vi mineral to mine. Den är inte iklickad på någonting, men jag tror den skulle mina... Men ska jag klicka igen då, eller? Vad tycker du? Ja, det tycker jag nog. Kan vi välja olika ores? Eftersom det är två. Nej, jag klicka igen. Aha, ja men då kanske får ta en i taget då. Ja, de gör det. De åker fram och tillbaka nu och extraktar. Det är som att vi klickar en gång på åren, tror jag. Aha. Typ. Eller jag vet inte. De åker fram och så åker de tillbaka i alla fall. Och så läggs det igen där, ja. Men det här är ju asbra! Det verkar väldigt bra, ja. Så nu kan vi bara klicka i precis vad vi vill och så flyger de här runt på planeten. Ja. Och den här planeten innehöll ju mängder med ores. Ja. Så att jag tror att det här är ett väldigt bra ställe att göra det här på. Mm.
Och undra om man kan ha innan container att vi kör in det i en smälter. Ja, ja, jo. Då måste vi nog ha mer ström däremot. För det behöver 4 solpaneler för att den ska komma upp i 100%. Ah, ja. Men det här går ju av snabbt. Vi fattar att de är ganska nära de här i och för sig. Men... ja, vart är den och minar? Är den under eller? Det jag är. Ja, det är den där järnåren där. Mm. Så när den är slut, då tar de väl... De verkar kunna åka igenom marken, väl? Verkar det som. Så att ja. De kommer väl ta den som är där under också. Ja, jag hoppas ju det. Ja. Fan, det här var ju sjukt. Det här var ju game changer. Ja, det här var verkligen asbra. Och vi har fortfarande de här som... låser in dem med laser på 20% efficiency. Fanns vilket det... är jättelite egentligen, men... Ja, fanns det guld på den här planeten? Ska se. För jag vet att på nästa planet finns det en vein med 400 guld på. Inget guld här. Hepp. Det kan vi se på kartan. Ja, just det. Om vi klickar på den här så har vi... Nej, det finns inget. Nästa planet har vi 3000 guld på. Fy fan vad nice. Det är den isplaneten där. Ja, den ja. Ja, men det är inte så jättelångt bort. Nej, jag flög ju dit. Innan vi flyttade skeppet så flög jag hela vägen dit. Ja. Så att dit kan vi åka. Vi skulle kunna sätta en borr där som borrar upp den guldnoden jag såg med 400 guld i. Mm. Så kan vi göra massor med solpaneler. Ja, jag tycker det här var ascoolt att docka med en planet. Ja, för att här vill vi ju vara kvar länge nu. Ja, nu ska vi bara borra upp hela skiten. Ja, här ska vi vara länge. Så att det... Nu får det... Nu får vi liksom... Ska vi ha saker från andra planeter, då får vi fan flyga dit. Ja. Nu gäller det kanske att vi... kanske bygger en till sån där mine. Och sätter dem på att ta bara carbon. För det är där vi har lite brist på också, va? För om vi har mycket carbon, då kan vi bygga mer reaktorer. Ja, det kan vi göra. Det kan vi ju absolut göra. Drönarna var ju guld, och det kan vi faktiskt fånga manuellt om vi vill. Så, de gräver ett stort hål här faktiskt, ner till åren under. Fan vad fett. Det kommer vara helt söndermajnat här sen. Ja. Nu satte jag ut en till solpanel, så nu är 100% efficiency här på miningen. Grymt. Undrar om det är de som... är snabba då? Jag skulle ju tro att de blir snabbare, ja. Ja. De flyger bara fram och så vänder igen. Det går jättefort. Varför har inte det här spelet blivit så stort för? Varför har jag aldrig hört talas om det här förut? Aldrig? Det har varit ute i flera år, va? Jag kommer inte ihåg. Eller är det jättenytt, kanske? Jag kan kolla. För det här spelet är ju verkligen det är ganska unikt. De har tagit det bästa av... base building och vad heter det där? Raft. Ja, med stenar som flyger i luften, ja. Ja. 7 november förra året. Aha. Så att det är väldigt nytt. Ja, man kommer så här långt redan. Ja, det är early access också. Ja, just det. Men den där, jag är sugen på att sticka till en andra planet och sätta ut en borr. Ja. Det fanns inget annat kul vi kunde testa istället för borren, va? För vi hade inte låst upp något annat. Nej, det har vi inte. Ja, det skulle ju vara en till sån här mine. Är det jag tänker? Mine och sen... Men då måste vi ha mer såna drönare. Ja, vad var det de kostade då? Guld. Nej, jag... rod och hydrogen tank. Jaha, okej. Okay. Så det är ett par tankar till där så... Vad var det vi hade golden wire till? Nej, det var ju solpanelerna, ja. Yes. Just det. Då lägger jag in några här så får du tillverka... Droners. Ja, så tillverkar jag 2 drönare till. Så kan vi sätta upp en sån där borta som får hämta guld. För det gick väl att välja guld, va, i den där? Ja, det gjorde du faktiskt. Det tror jag. Kika vad det fanns att välja på. Ja, men det är nog allt här, tror jag. Det är bara att det 3 är gråa, men jag tror inte de finns på den här planeten. Okej. Okay. Jag tror det... Eller finns det uranium här? Ska se. Nej. Jag skulle vilja ha robotar. Spindelrobotar som går och hämtar mat och lägger på bordet åt dem. Mm. Har du fyllt på där åt dem? Ja, jag gjorde det nyss. Ja. Jag tog inte allt, men jag tänkte att då... Eller ska jag ta allt egentligen? Ja, fan, kör.
Det är nog lika bra. Ja. Bara har de 21 stycken att dricka nu. Men vi har inga järnrods i den här, så de forskar inget. Det går så jävla långsamt in, ja. Ja, vi skickar ens in det automatiskt. Det kanske vi gör. Ja, det gör vi. Det splittas här. Ja, då skulle jag verkligen vilja åka och fixa mer guld så vi kan bara ösa ut solpaneler. Ja, det vore coolt. Men ska vi göra det nu då? Ja, vi gör det. Ska vi bygger en mine och sen drönare då, eller? Ja, det tycker jag. För nu har vi en... Nej, det kan vi inte. Vi måste bara borren. Annars måste vi åka dit. Ja, just det. De kommer inte dit, nej. Nej, vi måste göra borr. Ja, då får vi göra det. Ja, de där drönarna... Vi kan sätta upp en till mine på den här planeten. Med de där drönarna som jag gjorde. Vi har ju råd med borr, så... Ja. Men kom vi fram till om vi bara kunde sticka dit eller om vi måste ha grejerna med oss? Vi kan bara sticka dit. Okej, ja men då så. Då ska jag ta lite kol bara så vi kan ha någonting att elda med där borta. Mm, det kanske finns på ön också. Ja, det kanske gör. Men då drar vi då. Isplaneten där, ja. Yes. I'm flying to the moon. För jag såg en klump med 400 som såg väldigt kompakt ut. Så jag tänkte att den här ser bra ut för en borr. Den är lite knölig den här. Gold or jättemycket gold. Här, den här var jag tittar på. Och här fanns det carbon också, ja. Jag hittade inte din, där din ikon. Här är min ikon. Den här klumpen tittar jag på. Den är fin. Den bredvid har 500. Istället för 300. Ja, 399 var på den här. Ja, andra var 572. Ja, där. Den var lite mer utspridd. Ja, vi börjar med den här då. Ja. Så då bygger vi en mine. Jag menar 400 guld, det är ju mycket mer än vad vi har fått totalt innan. Ja. Då sätter jag ut minen här då. Ja. Vi börjar där. I mitten av hela skiten. Ja, du kunde sätta den där. Tydligen. Jaha. Så bygger vi ut där så att vi kan koppla in den här också. Ja. Det var jävla weird att du kunde sätta den där faktiskt. Kommer en komet här rätt igenom. Ja, det gör inget. Nej. Sig. Ja, det går så bra så. Huggy. Där, nu har vi tillgång till output och el. Ja, tror vi måste hugga lite högre för den där generatorn är lite stor. Ska se här om det går. Nej. Det gick inte. Måste det ha mer platt, eller? Ja, det måste ha mer. Ja, måste ha mer åt sidan och uppåt här. Yes. Lite udda att hugga det här. Man vet inte riktigt vad som händer när man klickar. Vilken bit försvinner? Nej, det är lite konstigt. Det är inte Minecraftigt. Nej. Man kan se på rutnätet ifall det är rakt i alla fall. Ja, precis. Nu borde det ha plats. Nu funkar det här, ja. Sen ska vi ha en container. Ja. Jag går och manuell fixar lite carbon. Eller hade du med dig jättemycket? 70. Ja, det räcker ju ett bra tag i och för sig. Det räcker nog jättelänge, tror jag. Så, nu får vi guld. Coolt! Hur fan, vad skönt! Och snabbt går det också. Ja, vad har vi för efficiency på den här? 100%! Nice! Går så jävla snabbt. Det är ju den enda den elar sig. Ja. Så att nu får vi... Nu kommer vi få jättemycket guld så vi kan göra jättemycket solpaneler. Ja. För nice, får vi inte glömma bort den här till nästa gång då. Nej, precis. Så att den faktiskt är där så vi inte bara gittar. Ja. Men jag tror att vi kommer vara på den här planeten skitlänge för att det är så jäkulst mycket där. Plus att vi har satt upp miners för det. Ja, men det är asbra. Då har vi den som minar massa guld åt oss just nu i alla fall då. Ja. Och så den här som... Jag tror vi kommer klara oss rätt länge på det guldet som finns på den planeten. Ja. Hur går det där borta? Ja, de har gjort ett hål här så de håller på. Det där är fan en bra grej det där. Hur ser det ut i den här containern då? 230! Wow! Redan! Ja. Och de är på en vein med 840. 46 kvar. Ja, riktigt fantastiskt. Sen får vi se vad som händer när de är färdiga på den, ifall de liksom letar sig vidare över hela planeten, eller hur du...
hur det gör. De hade lång räckvidd, att de gick hela vägen från plattformen bort dit och bara, jag känner av den där borta. Ja, verkligen. Det tyckte jag ändå var rätt sjukt faktiskt. Ja. Det är, alltså det ser rörigt ut här och det är på grund av att det är det. Men det funkar. Men när vi ändå har två stycken till, jag funderar på om vi ska bara bygga en till mine här. Ja, faktiskt. Vi gör det, va? Då skulle jag vilja göra flera solpaneler. Ja, vad ska vi sätta den på? Carbon? Ja, eller koppar har vi inte så mycket av. Jag vet inte om vi behöver cord riktigt. Nej. Koppar har vi inte så mycket av. Då fixar vi keppar. Jag skulle kunna sätta den så den kopplas in till de här solpanelerna. Tror att det kommer funka, eller? Ja, då blir 50% efficiency. Ja, men ändå. Så jag gör fixa nya här. Jaha, du gör så, ja, okej. Ja, för fan. Det blir likt en sån bäst, så kan jag tänka. Så vi gör rätt med strömmen redan från början. Ja. Hade vi haft 100% här, då hade det här gått på 6 sekunder. Men nu är det 6 sekunder och sen 20% efficiency. Så det är 6 gånger 5. Så det är en halv minut istället för 6 sekunder här. För att vi har så lite ström. Jag fick icke bygge. Jaså? Vi har inga rods. Ah, roddar. Iron roddar. Får jag trycka in då? Och trycka in dem, körö. Trycka in roddarna. Vad är iron rods av... plates och carbon, ja, just det. Jag tror inte vi får några rods för att vi får inga science-poäng alls. Science-poäng? Vad heter de? Chemistry science-poäng. För att den drar ju roddar. Ja, det menar så. Men det går inte in någonting överhuvudtaget här. Jag har lagt in i smälten nu så den gör roddar. Ja, för jag gjorde ett gäng roddar när vi satte igång det där. Men jag tror inte att vi har något på autotillverkning. Nej, det har vi nog inte. Men nu gör en roddar i alla fall. Ja, då ska jag ta lite fel maskin. Lite kablar. Det var 5 till den där. Det är så mycket maskiner här. För mycket maskiner. Ja, jag känner inte igen dem heller. Nej. Så jag måste klicka in på dem och titta på dem. Vad är det för någonting? Jag kan trycka dit fler solpaneler på. Nej. Nej fan, det blir i vägen. Vi kan sätta den någon annanstans. Har du tagit bort en golvplatta här, din jävel? Nej. Här har vi en bra kopparvein. 4000 år. Ja, det blir bra. Det vi låter ska väl bara vänta på roddarna då. Trevligt, va? 4000 år, vilken nackspärr man får. Får man? Det kanske... Ja. Det är inte kul med nackspärr. Det är så oväntat aj, också. Man vaknar och sen ska titta till på klockan. Så, aj! Ja. Hatar med händer. How many rods do we have? We have 3 rods. Hur många behöver du? 5. 5? Sicka fantasisiffror. 5. Ja, vi har snart om 20% 5 sekunder. 20 gånger 5. Det är ju 25 då. Ja, 25 sekunder. Ja, för, alltså det har stått så här. Ja, men så här lång tid ska det ta. Och sen har det tagit mycket längre tid. Och vi fattar inte varför. Nej, nu vet vi. Ja, nu vet vi. Det är... Nu! Det var jättelätt att förstå när man visste hur det funkar. Jag tyckte det var märkligt att strömmen räckte till alltihopa. Där var kopparåriga. Men då sätter jag ut den där då. Så. Ja, precis. Det var en rejäl här. Ska vi se om de kommer? Jajamän, nu kommer de! Då sätter jag solpanuler här. Så ja. Sen container. Till sånt här är det väldigt smidigt med solpaneler. Jaha. Så! Där eller, borta. Nej, jag fick inte rullbanda mig. Sakta platta, tror jag. Så. Där, okej, okay, nice. Du hade det på dig. Nej. Nej. Jaha, nej. Eller så hade jag bara en.
Ja, så kan det vara. Ska vi se. Ja, helt tomt i inventoriet. Men nu borde de börja snart. Ja. Nej, så säger jag åt den här att de ska ta koppar. Så. Och nu gräver de upp där, ja. Får vi jorden då? Det får vi inte. Nej, det får vi inte. Nej. Fubbigt. Det var som fan. Nu hittar de det. Titta. Nu kommer de att bara göra världens jäkla hål ner här. Ja. Det blir ju skitfränt. Kan man göra så här. Akta stupet. Vilket stup! Och du bara försvann ner i avgrunden. Ja. Minar de inget? Jo. Jo. Jo, lite. Det kommer keppar här. 3 stycken har vi 4. Det här är asfett. Ja, det här är riktigt bra. Jag ska titta till här. En snabbis. Här har vi 368 års. God damn. Så att vi kommer att vara loaded här efter ett tag. Ja, oh ja. Jag tänker... Alltså, vad dumt att de gräver under den. Jag tar dem där, så lägger dem i inventory. Får vi bara autosmälta. Ja, det låter bra. Det känns smidigt så. Slipper vi slösa ström. Ja, precis. Det är för den är dyrbar här nu. Nu går de här, nu går de och jobbar, nej, nu går de och dricker och sover och håller på igen. Ja, de här bara äter upp all vår mat utan att jobba, för att vi har inga rods, så de kan inte jobba. Just det. Men de går till jobbet, men de gör ingenting när de är där. Vi kan ju pausa dem också. Ja, jag tycker att vi borde göra det, för att annars så äter de bara upp all mat i onödan. Men det är ett senare problem för någon annan gång, för det var allt för idag! Tack för att ni har tittat! Vi hörs imorgon! Hej då!